I 4,5 år så har jag använt mig av min strategi som jag har pratat om mycket på min kanal. Det är en strategi som innehåller mycket belåning. Det har inneburit stora svängningar i min portfölj. När jag startade då 2020 så direkt efter coronakraschen där så började det gå väldigt bra. Och det var tack vare att jag belånade så mycket som det gick bra. Tjänade väldigt mycket pengar och satt in mer pengar också och köpte ännu fler aktier, belånade ännu mer och det fortsatte gå bra. 2021 fortsatte samma stil. Otrolig, fantastisk utveckling. Och glad i hågen som jag var då, så fortsatte jag i samma stil även in i 2022. Sen kom inflation, krig, räntehöjningar, börsen sjönk kraftigt. Och med belåning med i bilden så sjönk det ju då såklart ännu mer. Belåning förstärker ju så att säga själva utvecklingen. Ju mer belåning desto mer förstärks utvecklingen. Det hade ju varit väldigt framgångsrikt under 2020-2021. 2022 fick jag betala priset. Men jag gav inte upp utan fortsatte sen in i 2023 och det blev ytterligare ett dåligt år. Och i slutet av 2023, när jag gjorde den här videon som jag refererade till bara för ett par veckor sedan, den här ödesvideon, när mina pengar var nere på 700 000, och det kan ju låta mycket så, men eftersom jag lever av de här pengarna så är det inte så mycket. Jag har stora utgifter. Och i det läget så tänkte jag att, och det här har jag ju inte berättat om, detta är första gången som jag berättar om detta. Jag försökte ju liksom vara cool, men inom mig så var jag ju liksom helt bedrövad. Jag var helt, jag var skitnervös, jag var jätteorolig. Jag kunde ju för fan knappt sova. Allting var liksom drivet fram till liksom avgrundens kant, eller vad vi ska kalla det. Så där och då så bestämde jag mig för att okej, det får bära eller brista. Jag fortsätter med den här stilen, för nu är det så lite pengar kvar så att nu spelar det liksom ingen roll längre. Jag är så nära att behöva börja jobba igen, så jag tänkte det får bära eller brista. Om jag bara kan åstadkomma en uppgång i portföljen, så att jag kommer liksom tillbaka till en nivå där det känns någorlunda okej, igen. Och då satte jag liksom ett riktmärke på för samtliga mina portföljer då, liksom, att nå upp till typ 2 miljoner kronor. Det kändes väldigt avlägset då hösten 2023, alltså 8-10 månader sedan. Men jag tänkte att om jag lyckas med det, det kan ju trots allt gå med kraftig belåning och sådär. Det kan också gå till helvete så att pengarna bara försvinner. Men jag tänkte att om jag kan lyckas nå dit upp, då ska jag ändra helt och hållet upplägget för liksom vilken strategi jag ska använda. För det här går inte. Jag kan liksom inte leva med liksom kniven mot strupen. Jag kan liksom inte leva av att gå omkring och vara jätteorolig hela tiden. Det funkar liksom inte. Det är inte värt det helt enkelt. Så att, kan jag bara få tillbaka upp till en någorlunda nivå, så ska jag lägga om min strategi helt och hållet och så att säga investera på ett annat sätt med väldigt, väldigt mycket mindre belåning, kanske ingen alls. Det var så jag tänkte. Och så gjorde jag en video här förra veckan när jag faktiskt nådde upp till 2 miljoner i investerat kapital. Och det gick väldigt fort här på slutet, så att jag har suttit och funderat nu en vecka och liksom dragit mig till minnes hur jag tänkte då i slutet av 2023. Och där är jag alltså nu. Nu blir det liksom helt, helt annorlunda från och med nu. Jag kommer sälja av, jag har inte gjort det ännu, jag kommer sälja av väldigt, väldigt mycket och
dra ner min belåning till ett absolut minimum. Vad jag liksom, ja, eller så använder jag ingen belåning alls. Det blir kanske från stund till annan bara. Så att, ja, alltså, det är liksom väldigt, vad ska jag säga, det är liksom både nervöst nu. Jag vet inte om du märker det på mig, men jag känner liksom att det är som ett, ja, det har varit så otroligt mycket som har, det har varit så otroligt oroligt för mig under en längre tidsperiod, så att det är liksom så otroligt skönt att kunna ha kommit hit till denna punkt. Jag hade inte så stort hopp om det då i höstas. Så att jag är liksom så överväldigad liksom att jag ändå kunnat komma hit till den här punkten liksom. Så att ja, det är nästan känslosamt liksom det. Ja. Välkommen till aktieanalytiken. Skål. Skämtar bara naturligtvis. Min strategi har fungerat alldeles utmärkt. Förvisso så stämde det ju som jag sa alldeles nyss att det gick väldigt bra 2020 och 2021 och det gick dåligt 2022 och 2023. Men det är ju ingen överraskning, inte för mig i alla fall, utan min strategi fungerar ju på det sättet att när det går bra så går det oftast väldigt bra och när det går dåligt så går det oftast väldigt dåligt. Det som jag fokuserar på det är att det ska gå mer bra än dåligt. Det vill säga nettoeffekten ska vara tillräckligt bra. Och vad är då tillräckligt bra? Jo, mitt långsiktiga mål är att slå index med 5 gånger pengarna. Alltså 5 gånger bättre än index. Och vad menar jag med det? Jo, det menar jag med att jag vill liksom, jag vill tjäna 5 gånger mer pengar än om jag bara hade satt av mina pengar i en indexfond liksom. Och inte gjort någonting. Det är ungefär så jag tänker. Och då har jag utarbetat en strategi för detta. Och det är den strategin som jag har kört med under de här 4,5 åren. Och den kommer jag naturligtvis fortsätta med. För resultatet är nämligen rätt bra. Drygt 200% avkastning här i huvudportföljen. Sen starten då. Jämfört med index på runt 45%. Så att det är ungefär 4,5 gånger bättre än index under de här 4,5 åren. Och det är, ja, siffrorna talar ju sitt tydliga språk. Strategin fungerar alldeles utmärkt. Så att självklart kommer jag fortsätta med den. Ja, ursäkta att jag skämtar till lite. Jag har inte varit bekymrad, jag har inte varit orolig det minsta. Det är liksom så här min strategi fungerar. Faktum är att jag är ganska glad över när det åtminstone tillfälligt blir ordentliga svackor. Särskilt om det blir ordentliga svackor i enskilda aktier. För då uppstår ju nämligen väldigt, väldigt fina möjligheter att kunna tjäna pengar framöver. Och det är ju det som jag jobbar väldigt mycket med. Köpa aktier till ett billigt pris för att aktiemarknaden sänker dem ner till låga nivåer. Lägre än vad som är rimligt, som jag då bedömer det. Så köper jag dem och sen avvaktar jag tills dess att aktierna stiger. Och det är en strategi som är ganska enkel. Det bygger ju såklart på att man kan göra en prognos om framtiden. Det är därför jag inte använder börsdata till exempel eller något annat analysverktyg. Eftersom det är bara historiska siffror som finns där. Jag är inte intresserad av historien. Det är inte det som aktiekurserna kommer basera sig på framöver. Aktiekurserna baserar sig på det som inte är skrivet ännu. Det som ingen vet. Och det är det som är så intressant tycker jag. Så därför gör jag egna prognoser om framtiden för respektive bolag. Jämför det med hur saker och ting ligger till nu. Hur aktiemarknaden värderar bolaget just nu. Och tycker jag att bolagets värde borde vara mycket högre i framtiden. Baserat på den prognos jag har gjort. Ja, då uppstår en diff mellan nu och framtiden. Är diffen tillräckligt stor? Skillnaden alltså. Då är jag intresserad av att köpa.
Så det är så enkelt. Och sen så kryddar jag ju detta med belåning för att jag är ute efter att öka min avkastning då ytterligare. Mer än vad som annars hade varit möjligt utan belåning. Men det innebär också att det blir större svängningar. Det blir större bakslag och det blir större framgångar. Större förluster, större vinster. Men som sagt, jag är bara intresserad av nettot. Jag bryr mig inte om jag tillfälligt förlorar pengar. Om jag är övertygad om att jag kommer tjäna pengar längre fram. Så att det är liksom inga problem med förluster. För min del alltså. Tillfälligt. Utan det är nettot över tid som jag är intresserad av. Så varför står det då så här? Att använd inte min strategi. Min strategi fungerar inte. Nej, just det. Det är ingen lögn i det. Utan så här va. Jag kör motorcykel. Jag refererar ofta till att köra motorcykel. Det ska jag göra nu också. Om du får för dig att köra motorcykel och du aldrig har kört motorcykel förut. Är det då lämpligt att hoppa på den och sticka ut och köra? På motorvägen direkt till exempel. Är det rimligt? Är det sansat? Är det en bra bedömning? Nej, det är det inte. Det är därför man ska ha ett körkort för motorcykel. Det är inte säkert det hjälper. Motorcykel är en farlig produkt. Livsfarlig. Det är en dödsmaskin. Därför så är det ju väldigt lämpligt att man kan hantera dödsmaskinen innan man sätter sig och rattar den. Samma sak är det med en strategi. Om man inte är gjord för en viss strategi, om inte en strategi passar en själv som person. Om man inte har någon erfarenhet av en viss strategi. Då ska man kanske inte heller använda sig av den. Att bara till exempel då kopiera någon annan strategi, min till exempel, det är farligt. Det är samma sak som att sätta sig på en motorcykel utan att någonsin ha kört en motorcykel förut. Det är förenat med fara. Min strategi fungerar för mig. Men det är för mig det. Det innebär inte att min strategi fungerar för dig. Sannolikt gör den faktiskt inte det. Varför inte då? Det är för att det krävs liksom... Det krävs inte bara en motorcykel för att det ska bli en trevlig färd. Det krävs en förare som kan hantera motorcykeln också. Samma sak med aktiestrategier. Det krävs inte bara en strategi. Det krävs en förare som ska ratta strategin. Det krävs en kapten på skutan. Min strategi passar mig. Vi är liksom ett. Precis som jag är ett med motorcykeln när jag sticker ut och kör. Jag känner en väldig trygghet när jag är ute och kör med motorcykeln. Jag har respekt för faran. Jag vet att faran lurar runt hörnet. Men jag känner mig ett med motorcykeln. Det innebär att jag har minimerat riskerna så mycket jag kan. Men maximerat möjligheterna. Och det är det som jag gör med min strategi också. Jag minimerar riskerna för att jag är ett med min strategi. Den här strategin som jag använder mig av passar mig som handen i handsken. Utmärkt alltså. Men det är ju jag det. Den passar mig alltså. Det innebär inte att den passar någon annan. Den kan vara tokfel för någon annan. Många till exempel har jag förstått har oerhört svårt med att förlora pengar. Det har ju inte jag. Jag bryr mig inte det minsta. Men om man har väldigt svårt för att förlora pengar så är ju min strategi en katastrof. Eftersom min strategi, där får man förvänta sig att förlora pengar. Alltså... Under vissa perioder. Men då måste man ha så stort självförtroende och så stor tro på sin egen bedömningsförmåga. Så att man vet att man kan tjäna pengar framöver. Och det har jag. Så därför passar den här strategin mig. Men om man inte har den bedömningsförmågan. Om man bara som nybörjare har kopierat min strategi. Hur känner man sig då när allting står på botten?
Ja, då kanske man blir helt förfärad och tänker, rädda det som räddas kan. Och så säljer man av rubbet. Och vill aldrig mer beträda börsen. Ja, då har man ju blivit en stor förlorare. Det är som om jag skulle ha gjort det där i höstas. När jag hade 700 000 kvar. Sälja av rubbet. Och liksom bara rädda det som räddas kan. Nej, det är inte så min strategi fungerar. Då hade jag ju inte haft 2 miljoner nu. Jag hade varit på jobbet just nu. Det är jag inte. Jag jobbar inte. Och det är för att jag hanterar min strategi på ett bra sätt. Så varför säger då, man använder inte min strategi? Ja. Det har jag ju aldrig heller försökt någon få någon att göra. Jag rekommenderar aldrig att göra som jag gör. Jag tipsar inte om några aktier på den här kanalen. Jag ger inga råd. Jo, ett råd är jag. Tänk själv. Det är mitt råd. Och det är ju liksom ett övergripande råd. Men det innefattar att utforma din egen strategi. Din strategi. Som passar dig. Kopiera inte någon annans. Kopiera inte min. Man kan ju ta bitar från olika personer. Man kan få liksom lite inspiration och sådär. Det är ju inte fel. Och så att man snickrar ihop sin egen. Liksom. Men det är just det som är grejen. Det är det som är min poäng. Använd din egen strategi. Den som passar dig. Utifrån en massa olika parametrar. Vad du känner inför risk till exempel. Ja, hur känner du inför risk? Det är en väldigt viktig faktor beroende på vilken strategi man ska ha. Liksom. Och sen, vad vill du ha ut av dina placeringar? Vilken typ av avkastning är du ute efter? Blir du lätt nervös och orolig? Ja, men då får man ju ta med det också när man utformar sin strategi. Jag kan ju ha en väldigt... Jag upplever inte som min strategi särskilt hög risk, men jag vet ju att många upplever det som att den är det. Jag upplever inte det som det eftersom, precis som motorcykeln, så känner jag mig trygg när jag kör motorcykeln. Någon annan kanske tycker att, vad fan, den där motorcykeln du har, den är livsfarlig. Ja visst, och blir väldigt orolig och sådär va. Jag blir inte orolig. Och det är samma sak med min strategi. Jag känner mig hemma med min strategi. Jag är inte nervös och orolig. Jag har inga problem att sova. Absolut inte. Jag har aldrig haft det. Det spelar ingen roll hur det ser ut på börsen. Det påverkar liksom inte mig. Skulle det påverkat mig så skulle jag använt mig av en annan strategi. För jag vill ju inte gå omkring och liksom ätas upp av liksom hur börsen utvecklar sig. Nej, nej, nej. Börsen är ett redskap för mig. Men det är jag som styr. Det är inte börsen som styr mig. Jag styr börsen. Det är jag som är kapten. Och det är viktigt, tycker jag, att man känner på det sättet. Det avgör ju såklart. Men om man känner på det sättet så har man liksom mer kontroll över läget. Då kan man också sova lugnare. Så därför så uppmanar jag inte någon att göra som jag gör. Det har jag ju aldrig gjort heller på min kanal. Men jag vill bara vara extra tydlig. Gå din egen väg. Välj din egen strategi. Vet du inte vilken strategi du ska ha? Testa dig fram lite grann. Bygg på den sakta men säkert över tid, så hittar du liksom vad som, det som passar just dig liksom. Utifrån det som du vill uppnå med ditt aktieplacerande. Och väger in en massa olika liksom, aspekter i det. Det som passar dig. Och det som passar dig kanske inte passar någon annan. Men det behöver du inte bry dig om. För det enda som är viktigt, det är vad som passar dig. Inte vad som passar någon annan. Det är ju din strategi. Det är ju ditt val. Det är du som bestämmer. Det är du som är kapten över din strategi. Precis som jag är kapten över min. Och sen kan man ju naturligtvis utveckla strategin över tid. Om man liksom känner att ja, kanske ska jag driva den lite mer åt det här hållet. Eller lite mer åt det andra hållet. Eller, och så vidare och så vidare. Kan man liksom utforma över tid. Men behöver inte vara exakt likadan hela tiden. Men gör det som passar dig, helt enkelt. Det är mitt råd till dig. Tänk själv,
helt enkelt. Det gäller även vilken aktiestrategi och vilka aktieval som du gör. För det beror ju också väldigt mycket på. Ett aktietips är bland det sämsta ord jag vet. För det som kan vara en aktie som är intressant för mig vid ett visst tillfälle kanske inte alls är intressant för dig. För vi kanske har helt olika tidsperspektiv på vår investering. Till exempel. Så därför ger inte jag några aktietips. Det är liksom, det är så jävla dumt så att det inte är klokt att ge aktietips. Så därför gör jag inte det. Utan den här kanalen är till för att inspirera dig till att hitta din egen väg framåt kring dina aktieval och kring ditt val av aktiestrategi. Jag berättar bara hur jag gör för att inspirera dig. Och att jag sen är ganska aggressiv och sätter höga mål och sådär, det är som en övergripande inspirationsidé som jag har. Att visa att saker och ting är möjliga. Att visa att det går att slå index med hästlängder. Och att göra det på det sättet som jag nu berättar om på min kanal. Jag vill helt enkelt visa att saker och ting är möjliga. Jag vill inspirera dig till att kunna tänka stort. Att kunna ha mål som sträcker sig över vad diverse olika många personer säger. Till exempel, det går aldrig att slå index över tid. Typ. Gör det visst, säger jag. Och det vill jag gärna visa dig. Inte visa dig exakt hur du ska göra, för det ska du bestämma dig för. Men jag vill visa själva grejen. Att det går att åstadkomma stora saker. Mycket större saker än att köpa en indexfond. Så det är det som jag har den här kanalen för. Inspirera dig helt enkelt. Inspirera dig till att skapa din egen väg framåt. Så därför säger jag extra tydligt. Gör inte som jag gör. Gör som du själv vill. Kopiera inte någon annan. Då är du inte kapten över din egen tillvaro. Det är oerhört viktigt att vara kapten över sin egen tillvaro. Var det, är mitt råd till dig. Tänk själv. Tack för nu. Vill du så ses vi i en annan video.